åka, eller något liknande på. När som helst går starten, där har vi dem i väg i alla fall allihopa på en gång. Och det är en bra start från första. Stig på en andra plats, tredje platsen har vi startat på 74. Gruelli från Vara motorklubb. Och så har vi då Kent Larsson, team från motorklubb, från fjärde plats som det ser ut just nu. Det är Roger Stivin i ledningen. Laddar på. Ledningen 25, han får inte upp så mycket där nu för han har Patrik Stig precis bakom sig. Bara så vi kommer loss nu ifrån. Ja då, nu gör vi det. Vi är nere på tredje plats just nu då. Men det är Per-Erik Duell och ganska glad för det. Han är uppe på den andra platsen istället. Som går mot fem stycken med friska poäng. Men det är Rubens Levin varje start. Fortsätt från Per-Erik Duell. Så har vi Patrik Snygg på tredje plats just nu då. Och så har vi då Kent Larsson. Vi går nu på fjärde plats. Som det ser ut just nu så finns inga luckor. För Roger Klevin var ju startmotorsällskapen stänger till ganska bra. Det måste man ju säga. Vi ska ta igen det här och det vi gör här. Får fullständigt poäng där. Per-Erik Duell 5 poäng. Patrik Snygg får 4 poäng och 3 stycken. Magnus start nummer 76. Kent Larsson, Tibro motorklubb.